Hallå, lucka nummer 5. Idag så kör vi Cadillac 1960 Eldorado Biarritz. Det är en otroligt vacker bil. Så som ni såg, och vi tänkte att vi börjar hela filmen lite mörkt så att man får se de här snygga bakljusen, för de är jäkla läckra rent ut sagt. Så att Cadillac är ju en favorit här hos oss. Vi på museumet, min pappa Leif Ivan, jag, alla i vår familj egentligen, gillar Cadillac. Och varför gör vi det då? Jo, för att det är en premiumbil. Det är en lyxbil från General Motors. Cadillac har en egen division till och med. Det är den som är så häftigt, Cadillac Division. Det är inte liksom, de är inte ute och spelar med de andra bilarna i GM-produkterna, utan de är en egen division. De som kör Cadillac, ni som kör Cadillac kan jag säga istället, ni vet vad det innebär att ha en Cadillac. För att en Cadillac är en lyxbil och det är en bekväm bil, det är komfort. Man har en grundutrustning som är helt fenomenal. Man har oftast elhissar och man har oftast elsäten i väldigt många modeller i varje fall. Och automatisk avbländning har man då ofta i Eldorados. Det finns ju farthållare, det finns en massa extra utrustning i de här bilarna, och luftfjädring har man ju också om man har Eldorado. Men man kunde få luftfjädring även på en vanlig bil, så att om man hade, vi säger att man ville köpa då en Cadillac serie 62 1960, och så sa man så här, men jag vill ju ha luftfjädring på den här också, då kunde man få det mot tillägg såklart. Och de flesta, jag vet inte hur exakt vilka dealers som kunde fixa det här, men man kunde i alla fall göra den dealen med dem helt enkelt. Så att, och vad innebär det mer då när man har en Eldorado Biarritz till exempel? Jo, man har ju då ett sixpack. Det innebär 3 stycken tvåportsförgasare original. Det är en otroligt vacker bil. Den är lyxig på så många sätt. Och den skiljer sig då från mängden med interiör och så vidare. Sen har man också andra saker som är jäkligt häftigt på de här. Och det tänkte jag visa er nu. Och det är här bak faktiskt. Så att förutom de här otroligt läckra fenorna som vi har på de här, om vi kan filma dem från sidan, skulle jag vilja få med bara så att man ser de här fenorna. Det är helt fantastiskt. Jag hoppas och tror att ni håller med oss att det där är superhäftigt. Vad är det mer som är coolt med de här då? Jo, om vi till exempel i det här fallet, vi kan väl simulera då att nu har vi varit och julhandlat lite grann här och vi står här och tittar ner i vårt otroligt lyxiga, vackra bak. Bagageutrymme, vi lastar in grejer, vi ska åka med baljan full med julklappar hem till hela tjocka släkten och barna och allt vad det då är. Och när jag är färdig här, då kan jag stå här och hålla en hand på kundvagnen och sen så kan jag då stoppa igen bakluckan som då suger ihop och linar in perfekt. Det där är ju alltså soft close-funktion, automatic trunk close. Det är så jäkla häftigt så att klockorna stannar, för att använda ett härligt uttryck som vi använder mycket för. Det är coolt. Jag gillar att prata om och jag gillar att vara nära de här Cadillacarna, för de är helt fenomenala. Med det så önskar vi väl en fortsatt trevlig dag. Så ses vi imorgon igen. Hej!